14, 63. Ferma det for seg 13, 71. Med två pumpar, en stor og en liten, kan Ludvig på 14 minutter pumpa upp 4200 liter vatten. Om han istället pumpar 10 minuter med den stora och 20 minuter med den lilla pumpen, så blir mängden densamma. Bestäm kapaciteten liter per minut för de två pumparna. Ska vi titta. Vad heter den? Och vi kan väl börja med sätta in, jag skulle stor och liten, S och L skulle jag använda den här gången. Vi ska titta. Vi ska tänka igenom lite. Så pausar jag. Pausar du också? Ja, oh, kanske jag har tänkt färdig. Vi ska titta. Jag ska preliminärt här, har jag tänkt. Preliminärt. Vi ska titta. Den stora skulle pumpa 14 minuter. Stor. Och även den lilla skulle pumpa 14 minuter också. Så har vi 4200. Men om man tittar på den här då, man kan förkorta den. Så att ni ser varje minut. Om jag dividerar den, så har jag S stora varje minut, så har de 4200, nej, 4200 dividerat med 14. Så får jag 300. Alltså varje minut får de 300 liter tillsammans. Men den andra ska vara 10 minuter för den stora plus 20 minuter för den lilla. Och då får vi samma, säger den. Och som ni har sett så kan man dividera. Man kan förkorta den med 10. Så har jag dubbelt så stor, den stora varje sekund och 2 minuter för den lilla. 2 stycken, 2 sekunder. Är lika med 420. Så jag kan skriva här nu. Då har jag stor plus lilla är lika med 300 liter per minut. Stor och dubbelt så mycket för lilla. Då får jag 420 liter per minut. Och då kan man antingen lösa den här med addition eller substitution. Just nu jag är mest benägen med substitution, så är med multiplikation, så multiplicerar jag det med negativ 1, så negativ s plus minus negativ l menade jag. Negativ s minus l är lika med negativ 300. Och så har vi s plus 2l är lika med 420. Adderar, det blir här 0, så har vi lilla är lika med 0, 2, 1. Och det är den lilla kanta liter per minut. 120 liter per minut. Den stora däremot, så har vi S plus L är lika med 300. Och skillnaden bara dem. Alltså 300 minus 120. Så den stora kan pumpa liter vatten 180 liter per minut. Vill man lägga dem i en riktigt svar nu då, så har vi lilla är det här. Lilla är 100. Stora, förlåt. Ja.
Sistur som är 180 liter per minut. Och det här är S, inte 5. Så. Och liten som är 120 liter per minut. Tjena Hanna.